Här är den igen. Lövsångaren. So far var det en jättefin. Kan du ta hela meningen? Jag njuter av varje sekund så blir det mer i ett. Du menar alltså att det skulle sändas i, fattar jag rätt, i Riksradio? Ja, so far var det inte riktigt äkta. Ta ett djupt andetag och kör igen. Du har en relation med din manager. Det skulle vara lättare om du lät mig svara på din fråga. Hon tror att jag har legat med hela Europa. Hörde du, den är en. Du menar alltså hon med dem? Hur får hon dem att stå ut? Det här är livet, vad jag behövt det här. Eget kött och blod, fast mer kompakta live. Hon smäller upp dem för att få dem fylligare på bild. Titta! Titta! Ja,